23, 22 och 20. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Prata med polisen. Mord på Sveavägen. Har du signalement på den där killen? Vi vet ingenting allvarligt, eller? Ja, han ska vara död, säger man. Så det är vad säger du? Ja. Det var illa. Ja, visst fan. Det var illa, ja. Hej, Tunnelgatan vid Sveavägen. Ja. Det är killen som har blivit skjuten. Antagligen kommer han behöva en ambulans. Jag har ringt polisen, jag vet inte om de har ringt er. Nej, Tunnelgatan Sveavägen, sa du. Vid Sveavägen. Det händer ut. På skjuten, sa du. Ja, polisen är på väg dit också. Det är han, sa du. Är det någon taxi från er där på platsen? 25-17 heter han som står på när tills polisen kommer. Järfälla taxi 25-17. Men då kommer vi på en gång med ambulans. Hej. Skadan tagit, var det kom? Jag är ute på ett skoja, men jag har kämpat. Bara hoppa på det också.